Välkommen hit, Matti Ollikainen. Tack, tack. Pianist och sångare i Franska Trion och numera också författare. Då. Ja, jag vet inte. Skriver lite i alla fall. Det är en bok i alla fall. Ja. Ja. Du, jag tänkte börja med en lite enkel och kanske lite banal fråga. En sån här fråga som man skriver i så här Mina vännerbok. Men jag tänkte att jag skulle introducera dig lite som musiker och som pianist. Mm. Och frågan är, om du var ett ackord, vilket ackord skulle du vara då? Ja, säger vi. H-moll 7 minus 5. H-moll 7 minus 5? Ja. Vad är det som minus 5:an gör som krydda? Ja, minus 5:an. Det är ju djävulens intervall. Ah. Det är tritonus. Tritonus-tonen. Mm. Nej, jag vet inte. Nej, okej. Du, när jag läser din bok så kan jag inte riktigt bestämma mig för om jag ska tycka synd om dig eller om jag ska vara avundsjuk på dig. För du beskriver ett stundtals svårt liv. Du skriver om alkoholism, du skriver om men kärlek och sorg över döda vänner och liksom, turnélivet som är både och, kan man ju tycka. Samtidigt så tycker jag att du har en så oerhört fin blick på människan och på världen. Och jag skulle vilja be dig läsa en liten text ur din bok som jag tycker sammanfattar det lite. Det är det som jag har markerat där. Okej. När jag var nere och köpte snus på kiosken igår eftermiddag såg jag några gubbar stå och spela på hästar. Gubbar vars liv syntes med avundsvärda. Jag kastar avundssjuka, lystna blickar på varje grå och sjaskig gubbe med tipskuponger och ensamhet hängande i sitt vita skägg. Med plastblommor och tjock-tv, konservburkar och solstrålar. Solstrålar på dammig stol i vårvinter och smältande snö där han stoiskt inväntar sin ärofyllda död. Vad är det som du blir avundsjuk på med de här gubbarna med ensamhet hängande i sitt vita? Ja, men det är väl just att de har den här ensamheten, att de, som i min fantasi då, så går de ner och tippar och går tillbaka till lägenheten. Och så fantiserar de att de känner en ro i det här. Och ja. Att det är en rofylld tillvaro där man liksom kanske har gett upp. Kan man ha, det är ju alltid bra att ge upp, så att det kanske kan vara en känsla av att de har gett upp och bara gör de här sakerna. Så får de ett... Det är alltid bra att ge upp. Ja, på något plan så spänner man ju av då. Ja. Och man, det är väl ganska vanlig tanke det där. Mm. Liksom, och det är ju så att alltså, man blir ju rätt avspänd när man ger upp. Det handlar kanske om acceptans. Ja, det kanske man kan säga också. Kanske man kan säga. Du kommer ju från uppväxten i Ålat i Tornedalen. Mm. Hur var din uppväxt där? Ja, det var bra. Jag växte upp med min mor och 5 syskon var vi. Ja. Och min far, som skilde sig efter när jag var 6-7 år. Men alltså, ja, det var väl en vanlig barndom. Jag satt ju i pianot jättemycket från jag var väldigt liten. Ja. Så att musiken var mitt liv från direkt från början. Den har alltid funnits i dig liksom? Alltid levt genom den på mycket, på många sätt. Och fått vad var det du hittade i musiken där då, i barnåren? Det var väl när jag nådde upp till tangenterna så tryckte jag på dem. Och jag kände den där magin, att jag blev fångad av den. Och att den skänkte mig tröst och glädje. Och så. Var det någonting du saknade i ditt liv då? Ja, nej, det kan jag inte säga att jag gjorde. Men i sorgsna stunder och så skänkte den ju oerhört tröst, och annars så var det bara en härlig värld att gå in i överhuvudtaget. Liksom, det var i alla fall ett sätt att uttrycka känslor genom musiken. Det var jag kanske sämre på utanför musiken. Mm. Och fortfarande. Det har blivit mitt sätt att uttrycka känslor. Du har liksom en plats i musiken där du kan vara känslosam. Då. Ja, det är liksom, jag lever genom det. Jag vet inte på något annat sätt att leva. Alltså, jag kan bara leva så. Det är musiken, men du beskriver också att sångerna, när de kommer till dig, alltså sångerna som du skriver, som de skriver i Franska Trion, att det drabbar dig.
Jo, det är mycket så med låtar och sångtexter att de kommer väldigt snabbt. Det är en väldigt intensiv känsla och de förklarar ofta saker för mig om vad som jag ska göra i framtiden eller förklara något som jag inte har sett. För att ja, förmodligen det kommer från något undermedvetet. Ja, du beskriver nästan som magiskt. Eller som... Ja, det känns så faktiskt. Och lite skrämmande. Jo, ja. Alltså jag kan bli helt skakig. Ja. Men jag vet inte varför. Så är det. Först när jag läste det första gången att det drabbade dig och att det liksom är något skrämmande så tänkte jag på liksom demonerna i Bibeln. Så drabbar de människor och får dem liksom att komma ur sig själva. Sådär. Mm. Men sen skrev du också någonting om att i sångerna så finns också någonting som är sant och någonting som är på allvar. Mm. Då tänkte jag på det lite mer som en uppenbarelse. Om man säger med kyrkans ord liksom, att det här är någonting som kommer till mig utifrån och som drabbar. Bara i vissa saker för mig. Ja. Vart jag ska ta vägen. Vad ska jag göra. Låt säga att jag är förälskad utan att veta om det. Men då kommer en sång som säger att jag är förälskad. Mm. Och då förstår jag det. Men det kan vara vad som helst. Ja. Jag förstår allting genom sångerna. Så musiken och sångerna är liksom en kanal till ditt undermedvetna? Ja, det är förmodligen något sånt. Är det därför du inte heller vill ändra i sångtexterna, skriver du? Nej, absolut. Det blir, ja, det kan ju vara en förfalskning kan man säga att ändra. Också lite fekt att gå och ändra någonting som man skulle tycka att det var löjligt. Men det är fekt. Men det för, om man ändrar förlorar det rytmen också som kommer automatiskt i det här flödet. Mm. Och det blir helt enkelt bäst när jag inte ändrar. Det blir så. Mm. Och det är samma i ditt skrivande, beskriver du, att du vill inte gå tillbaka och ändra någonting där. Nej, men det är lite skillnad med den där boken. Det är annorlunda. Det är annorlunda. Mm. När jag skriver, det har jag aldrig gjort. Det var ju en önskemål från förlaget att skriva lite essäer mellan de här texterna som är franska trivande, ja, mina sångtexter. Just det. Och då, att skriva det var annorlunda. Det var mer en mysig och trevlig sysselsättning. Mm. Som att sticka eller sådär. Ett vanligt, enkelt. Och, ja, klart, man kan komma in ganska mycket i det också och få det att flöda. Men för mig så var det en helt annan process. Ja, det drabbade inte på samma sätt. Nej, inte på det sättet. Det här var roligt. Man fick sitta och tänka tillbaka och ja, hålla på så här. Ja. Det jag tänkte på det oförställda, det här raka, råa. Jag tänkte på titeln Trasiga toner. Och så kom jag tänka på när jag för några veckor sedan skulle gå in på Spotify och lyssna på Beatles. Som man ju har hört hela sitt liv och alltid har en referens till. Och så lyssnade jag på låtarna så lät de ganska taffliga. De var liksom inte alls riktigt så klara och färdiga som de var i mitt huvud. Utan det var liksom saker som saknades. Och jag kan uppskatta det med musik. Jag känner att det finns också i din musik. Liksom att här finns ett utrymme för mig att kliva in i musiken. Mm. Att liksom fylla i det som liksom kanske saknas. Den är inte så här fixt och färdig som modern musik kan vara. Nej. Är det någonting som du liksom... Bara ligger för dig, eller? Ja, det får man säga. Jag är inte medveten om det, men det är klart. Man vill ju bjuda in lyssnaren. Ja. Klart, men det gör ju. Det behöver man inte göra på något sätt. Det sker ju automatiskt. Så att det är ju inget jag kan tänka på direkt. Nej. Men det är bra att uppfattas så som du gör. Det är ju fint. Jag tänker att musiken också, jag upplever den när jag läser både dina texter, liksom sångtexter och boken, att den är en sorts livshållning för dig. Mm. Och som vi pratar om, kanske också någon form av terapi, alltså en kanal. Jo, det är det definitivt. Men det är därför man kan, alltså, att man kan nå ut till andra människor genom att vara väldigt personlig. Ja. Det är bara då man kan bli allmängiltig. Så det är bara då, om man bara säger, blir, alltså allt jag skriver är vanliga saker som alla har varit med om egentligen. Just det. På sätt och vis. Och när man skriver, men om man skulle inte utgå från sig själv så blir det bara ett tomrum där man kan inte nå till någon annan och inte till sig själv. Och det finns någon form av frälsning i det där. Du skriver i jag tror det låter Empty Space, plocka fram sånger från era trasiga hjärtan och ta på mig korset och ta på mig smärtan och rädda några själar och en och annan kropp. Ja,
Lite överdrivet. Ja, men det får det väl vara. Jo, jo. Alltså frälsning. Att rädda själv. Det är nåd, en nåd att när det händer fina saker så ser jag det som en nåd. Ja. Och något oförtjänt. Alltså, det är så här typiskt Luther. Ja. Jag vet inte hur det kommer, men ibland så får man en glad stund helt plötsligt. Och då är jag jättetacksam över det. Ja. Du, det finns ett tomrum som du längtar efter. Mm. Låten som jag just citerade heter ju Empty Space. Och du pratar ganska mycket om det här tomrummet. Mm. Vad är det för tomrum? För det är inte tomt, va? Jag tror att det inte... Tomt, eller är det det? Ja, det är svårt att säga vad det är. Det är ett mysterium. Är det något som händer när du spelar? Ja. Jag vet inte exakt vart det ligger. Men det finns där. Men jag vet inte hur man når dit. Men jag längtar dit. Ibland närmar jag mig. Kanske. För jag funderar lite på hur jag kan känna igen det där. Liksom, när man kanske når... Det som en filosof skulle kalla det rena varat. När man liksom inte strävar, inte längtar, inte håller på, inte gör. Och bara hamnar på något ställe i en själv som är liksom, ja, men lugnt, fridfullt. Du kanske kallar det tomt. Mm, ja. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Nej. Det är ett tomt rum inom mig. Det är skönt att ha ett tomt rum. Mm. Jag får en känsla också av att du, det här kanske är en provocerande fråga, men att du lever lite utanför samhället. Nej, det är inte provocerande. Nej. Men jag är inte utanför samhället. Nej, jag känner väl att man kan liksom buga sig inför kejsaren. Ja. Och sen kan han ändå aldrig fånga en. Så man kan leva i samhället och samtidigt utanför samhället. För man ger dem aldrig någonting, man bara ger dem gesterna. Och liksom bara spela med, för det är enklast. Mm. Så man spelar med i spelet. Men sen kan man vara någon annanstans. Det där är en biblisk referens, va? Att ge kejsaren det som tillhör kejsaren. Jaha, det hade jag tänkt inte på. Men nej, för jag märker att ditt språk är ganska präglat av Bibelns språk. Ja. Och det är ju delvis för att vi bor i ett samhälle som är präglat av det. Men det känns som att du också har något... Nej, men jag har bläddrat lite i Bibeln då, men jag har ju aldrig varit någon stor bibelläsare. Så där, men det finns ju jättemycket vackert där såklart. Och jag har ju kikat i den då och då. Ja. Så det har jag ju, så det kan ju säkert dyka upp sånt. Då, som... Men har du någon religiös liksom, bakgrund? Ja, min mor var... Alltså min mormor var lästadian då. Ja, ja. Och min mor gick alltid i kyrkan. Men hon talade aldrig om tro eller någonting. Liksom. Det var förbjudet att tala om det nästan. Jaha. Alltså hon tog aldrig nattvarden, för hon kände sig inte värdig att ta den. Hon var för syndig. Oh. Och liksom, man ska inte skrävla om tron liksom, och hålla på att prata om den. Nej, okej. Okay. Men jag fick ju, det har jag kanske tagit efter henne lite. Att inte skrävla? Nej. Eller så skrävlar jag jättemycket och skryter om hur otroligt religiös jag är. Att jag är gammeltestamentlig, så brukar jag påstå. Men så kan man då, på olika sätt. Men nej, men i grund och botten så skryter jag väl inte så mycket om det. Nej. Eller jag håller det lite, ja, för mig själv. Men det bor någonstans i ditt språk i alla fall, det religiösa. Ja, jo, absolut. Du har i din bok en liksom väldigt förlåtande blick, sa jag inledningsvis, på världen och på människan. Och det känns som att du kan liksom ta emot vilken person som helst. Men jag undrar, blir du aldrig besviken? Besviken? Ja, det ska man väl kunna, måste man väl bli, gissa, här i livet. Men jag kan inte komma på något. Alltså, ofta accepterar jag saker på något sätt, men alltså klart man kan bli ledsen och besviken av allt möjligt hela tiden. Mm. Någon som säger någonting, så det blir man ju för det.
Men sen på ett, det där andra kanske ligger på ett högre plan som ger någon slags grundtrygghet. På ett sätt kanske jag inte blir besviken långt inne i mig. Liksom. Mm. Det finns kanske något annat som har det här förlåtande och så där. Så det finns en trygghet i mig, men samtidigt i det verkliga livet så råkar man ut för och handskas med saker ungefär som alla andra. Mm. Mm. Nåden är vårt hopp, skriver du. Jag tänkte du skulle få läsa lite igen ur din bok. Det som jag markerat och så lite på nästa sida. Ofta kommer känslorna i vägen för livet. Det blir bara värre med åren. Ack, om man ändå vore en sten. Men även en sten hade varit alldeles för levande. Jag som var så vis som ung. Jag som en gång för alla gjort mig kall för det mänskliga. Varför skulle jag kliva ner? Jag är skräp. Jag är en idiot. Jag är ett tomt skal. Jag är en syndare. Jag har inte gjort ett jävla dugg för att förtjäna något. Men vem är jag att döma mig själv? Vem är jag att påstå att jag är en syndare? Det är ju storhetsvansinne. Det vet väl inte jag någonting om. Men ändå, nåden är mitt hopp. Nåden är vårt hopp. Det ska jag ha som valspråk när jag blir kung. Martin Luther har gjort ett gott jobb med mig. Luther är en bra kille. Vissa åsikter är väl inte helt up to date. Men det bra blir inte dåligt för att något annat är dåligt. Det handlar inte om underdånighet och inte heller om skam. Att vara hjälplös och svag. Att böja sig och hoppas på nåden. Det är inte underdånighet. Med nåden menar jag bara en lycklig stund. Det är tillfällen man råkar ha en lycklig stund. Och de är sällsynta, dyrbara stunder. Då måste man ge sig hän och kliva in i lyckan. Suga ut allt ur den. För det kan dröja till nästa gång. Och vad är lycka? Det är väl när man känner sig. För min del, om jag känner mig harmonisk. Och ser på saker som att de lyser för mig. Det kan vara liksom, man ser skönhet i det mesta och sådär. Ja. Och man blir uppfylld och kanske lite extatisk. Det är väldigt mycket extatisk. Över en bil som åker förbi och jag tycker färgen är vacker. Och så jag har sådana dagar. Du har en väldigt, det finns en fläkt som du älskar väldigt mycket. Ja, kan många, du berätta om den? Många fläktar. Men en jag hade jag hade en blogg någon gång i tiden då skrev jag om de Göteborgs bästa fläktar och på vilka gator de låg. Men den här ligger på Ulfsbergsgatan. Det är en skön fläkt och den ligger. Alltså jag gillar det ljudet, jag gillar brusande ljud, jag gillar dammsugare och elvispar och så. När jag var liten sov jag på dammsugaren. Och jag älskade när mor gjorde äggtoddy eller någonting och vispade och man satt liksom i hennes knä och kände det här vinden som kom från elvispen. Det var underbart alltså. Och ja, fläktar. De låter skönt. Jag blir avspänd av att höra en bra fläkt. Vad är bäst? Bra musik eller en bra fläkt? En fläkt. Du... Jag tycker att det finns en mening som på något sätt summerar boken. Och jag tycker att boken är, det finns mycket i den, men jag tycker att det är en vardagsfilosofisk bok på det allra bästa sättet. Alltså att du beskriver en livshållning som jag tror att många skulle kunna må bra av att ha. Och jag skulle vilja avsluta vårt samtal här nu med den här meningen som jag tycker du har skrivit. Jag föredrar att sitta djupt i skiten, men att sitta det med stil. Och mitt i alltihopa kunna se det som om alltihopa är poesi. Det är från låten En dålig dag är också bra,
som också på något sätt sammanfattar hela liksom grundhållningen i den här boken. Jo, men en dag utan poesi, då skär jag halsen av mig. Man måste alltid känna poesi. Jag vet inte hur man skulle kunna leva annars. Nej. Tack så hemskt mycket för att du kom hit och tack. Att jag fick ställa mina frågor till dig. Tack så mycket. Tack.